Jag skulle nog inte gå igång på henne, men nej, jag vet inte, nej, men hon är en väldigt trevlig tjej alltså. Hon är ju på något sätt ansiktet av Karians, så att det är ofta att det är ju henne folk känner igen. Min mamma sa en gång så, hon är väldigt trevlig att se på, Nina sa hon. Och det, ja, hon är trevlig att se på, det tycker jag också. Hej, jag heter Lasse och jag spelar klaviatur i Karians. Och det är i princip det enda jag har gjort. Och jag har inga framtidsutsikter som någonting annat. För jag har inga andra drömmar. Jo, det har jag. Nej, det har jag ju inte. Jo, det har jag. Det är han som får oss att skratta mest. Han är himla rolig. Ja, man önskar att man kunde säga att han var keyboardist. Fast jag måste nog säga att han är underhållare, entertainer i bandet. Jag kan säga att utan honom i bandet just så hade vi nog aldrig klarat liksom att hålla ihop på något sätt. För att han... Det är han som hela tiden lättar upp stämningen. Det är han som skämtar hela tiden och är rolig och sådär. Ni rullar. Jag heter Peter. Och hur gammal jag är kan ni läsa här ute någonstans. Och i den här tv-serien så spelar jag gitarr och så skriver jag en jävla massa låtar också. Och det har jag väl alltid gjort. Men nu är det extra roligt när det är någon som lyssnar och sådär. Och man kan leva på det och hålla på med det på heltid. I love him. Det är en cool kille. Ja, han är ju alltså en riktig jävla musiker. När det handlar om musik så är han storebror. Han är en lurig fax. Ja. Men han skriver ju väldigt bra musik, tycker jag. Santa Monica i LA. Nu är vi i Leeds. Vi sitter i här i Paris. Vi är väl mellan Leeds och London. Det är många som säger att vara i ett band är som ett äktenskap. En fyra stycken man aldrig skulle dejta eller så. Jag skulle vilja jämföra med att man är på husvagnssemester med sin familj, skulle jag säga. Att det finns en mamma och en pappa och en lillebror och liksom sådär, tror jag. Så att om Oasis är rockvärldens tonåringar på Mallorca semester så är Cardigans rockvärldens husvagnssemestrande familj? Det skulle jag kunna jämföra med, tror jag. Någonting där. Det var första gången jag åkte till Japan och... För ett och ett halvt år sedan, då var det liksom, wow, jag ska åka till Japan. Det var ju, då var man ju så imponerad bara att man skulle resa dit. Man vet ingenting, jag vet inte. Alltså det kan vara så att helt plötsligt ska vi åka till Paris liksom. Det kan de säga imorgon. Det är jättekul att åka till Milano, Madrid och sådär liksom. Och Japan och så. Man hinner inte se någonting, men det blir liksom inte så mycket tristing av det. Men ibland kommer man ju på det liksom, fan vad häftigt det är alltså. Att det är liksom, att man får hålla på med det på den nivån och att det är så jävla många som lyssnar på en liksom. Fördelen är att man får åka runt jorden.
Och att man inte direkt tröttnar på det här jobbet. För det går inte, för att man gör nya grejer varje dag. Det är ju bara fördelar egentligen. Vi gick upp tidigt som attan tror jag, och typ vid 8 eller någonting sånt där åkte vi till en radiostation och så spelade vi 4 låtar live och så i direktsändning då. Blev lite intervjuade och sådär. And Peter Svensson on guitars. Good morning Peter. Sen var det en fotosession på typ så här 2 timmar med, ja du vet, smink och kläder och bland ombyte och ja, i sån här värme också. Det var inte så kul att stå i kostym i sån här värme som vi då hade. Och sen var det väl kanske en timma ledigt med lite lunch och sånt där. Och sen var det något möte också med vårat förlag här i USA då. Jo, sen var det en radioshow på kvällen. Där vi satt med, jag och Bengt framförallt satt med och... Det var något konstigt program. Folk fick ringa in så här som hade alkoholiserade föräldrar som slog dem eller som blev våldtagna. Ja, det är inte så roligt, men ja, de gjorde i alla fall narr av alla människor. Vi fick sitta och liksom besvara de här frågorna då. Vad de skulle göra för att må bättre och sådär. Och sen ja, då var vi väl hemma vid hotellet vid 12 eller något sånt där. Kom vi sen kanske vid 12:30. Och sen upp klockan 5. Flyg hit och sitter här i San Francisco. Känns rätt bra. Lite trött. Man kan egentligen bara göra en stor skillnad mellan Japan och resten av världen egentligen. Faktiskt. För de är de enda som skiljer sig någorlunda i hur de närmar sig oss. Japan är ju speciell. Den japanska publiken är ju speciell. Det märker man direkt. De är så vansinnigt tillbakadragna och artiga. Och... Japanerna är väldigt reserverade. Nästan oförtjänt respektfyllda. Och... De står stilla på sin plats och skrik. Men de liksom rysar inte och kastar sig upp på scenen och så vidare. Det är de för artiga för mig. På konserterna och lyssnar och applåderar, men applåderar bara tills vi har någonting att säga igen. De står stilla på sin plats och skrik. I think it probably will be more successful because, I mean, in Britain there's a whole thing about perfect pop. I mean, there's a tradition stretching right back to the 60s, always trying to attain that sort of perfect summery pop sound, you know, and the Cardigans probably have come as close to it as anyone else. And that's an enduring sound, an enduring thing that, you know, will always be popular in Britain. Ja, det är väldigt svårt att säga. Nu tror jag de kan hålla längre. Jag tycker de nya låtarna jag hörde i Japan och som nu kommer på nya plattan tycker jag var ett avgjort steg framåt till något mer speciellt och originellt. Men det där kan man inte svara på andra sidan. Det kan mycket väl vara en trend som alla, inklusive en 500 000 japaner, tröttnar på precis lika snabbt som de tände på. Det är omöjligt att förutspå. Syvende och sist så kan man inte liksom härleda framgång till lux, därför att det där blir ganska